take a little, take a low rider. Low rider. Hur ser det ut i bracketet? Vad är det här? Ja, jag pratar. Jag har redan pratat hur länge som helst. Lucy Simma, ja, let's get it in then. Fuck it. Fucking biken with Slayer. Biken. Oh, Pukka! You better play as Ganguro. You better play as Ganguro. Ganguro, färdig. Nej, man får inte byta. Det här är Boost Brawl, baby. Man får aldrig byta karaktär. Fuck. Han måste välja Biken och Robert måste välja Slayer. Och Pukka måste fan välja Ganguro-färgen innan jag blir... lack. Fast jag vet inte vad han kommer ta. Han kan säkert representera Finland. Max diggar till Excel-saga, jag också. Fistpumpar. Vi behöver tejp här! Vi behöver tejp! It's an emergency! Men ingen jävla six string, motherfucker! Jag vet vad du försöker! Jävla six string! Vad? Vad? Jag fick ingen punchera shot, fan. I'll just stay free. Okej, Cage håller på att somna, men det är okej. Okay. Det är normalt i Boost Brawl. Okej. Okay. Vi håller på att flytta runt folk här. Ja, bro. Ja, det är lugnt. Vi håller på att get in that action. Jag tror att, jag vet inte, alltså mellan de här två, oh fuck is going in on that whiskey, yo. Ey, det räcker grabbar, fan. Jag vill gärna se den här matchen gå igenom också innan ni båda däckar. De är redan galet drunk och de kommer bli even drunker. Yo! Yes! Pukka säger in honor of Alio. Och då hoppas jag att de spelar lite Ganguro. Och jag tar mig själv på tuttarna. Oh, Ganguro biken, shit. Ey, varför får ni börja båda med fucking mätare? Ey, vad fan, grabbar. Yo. Ni är free båda två. Och grejen är att ni är så jävla free. Jag är hype! Jag är fett hype! Let's go! Det där är Negro Advantage! Josef, fuck you! Det där är truly Negro Advantage! Full mätare! Chicken and watermelon! Slayer, han har två dudes, man. Det måste vara Slayers. Ja, men grejen, nej, han har två dudes och det är allt du behöver. Eller nej, egentligen behöver du bara en dudes. All right, let's go. Får se hur Pukka mår efter all den där whisky-svepningen. Och det ser ut som att han inte kan blocka lows just nu. Och han kan inte göra combos, men... that unblockable 5D. Hur är det? Oh, nice reverse super. Hur är det? Dricker vi på 5D, eller? Nej. Ja. Vi dricker på Dust. Overdrive. Nej, super kär. Och... Perfect. R. Kelly. Insta-kills. Big Bang Upper. Nice. Oh, okay, encounter it. Nice.
därför, det där är därför Slayer är god like. Jalla 5 A. Nice. Drick. Om någon är fortfarande hype så drick. Linus is going in. Kolla nu där. 1-0, snabbt 1-0 till Sockerpappa. Höger. Upp. Yes. Winder. Ja. Oh, nice counter. Men får ingen combo. Och det är fan det som är problemet just nu för Biken. Biken har inte samma retarded damage output som Slayer. Det är därför Biken behöver kunna göra långa combos. Biken är bra, men Biken är inte bra när man inte kan göra combos. Nice. Okej, det var bra. Okej. Hype Dog Junior. Oh. Två lows. Just nu ser det som att Robert vinner. Han vann första matchen. Så, jag vet inte. Nice dive. Oh! Fuck! What the fuck, man? And everyone is popping off! Shit! Pucka vann. Han vann ronden i alla fall. Pucka är harmonium moraliskt. För mig, för han spelar Ganguro just nu. Så det är okej. Okay. Oh, nice. Scream for me. Burst. Oh, that Shoryu. Alltså... 5A. Jävligt... Oh, nice unblockable. Och han tar den! Och det såg fan ut som att det blackbeatar nästan. 1-1. Fuck. Avgörande. Det är 1-1, grabbar. Det är 1-1. Counters. Oh. Shaki and Goldburst. Fail. 5A. Vi dricker när Burst träffar. Dokumenterar alla drinking game rules så ni kommer ihåg dem till nästa gång. Men ifall att ni glömmer. Nice. Blockat Burst där. Jag tror på dig. Counter. Combo. Okej, vad blir för mixad? Fuck. Oh my god. Nice. Pucka is popping up. Det är fan matchboll till Pucka. Jag tror att Robert ägde Pucka förra BB. Jag kommer inte ihåg. Jag var fan inte ens... Eller jo, jag kollade ju på fucking YouTube. Ja, ah, det var Robert som var. Så nu är det en salt run back här. Oh, nice gold burst. Shoutouts till Steph. Mr. Gold. Allt han rör blir till gold. Jag spelar mot Steph. Ja. Oh, och där kom Doten. Nice. Det är sånt man får räkna med. All right, fine grab. You're in low.
till en BBU. Och det är fucking Blackbeard, not giving a fuck over it. Pow, pow, pow. Blockar. Nice. Och Robert ännu en gång vinner över Pucka och det är 2-1. Yep. Sorry bro. You're out of here. Hug, hug. Visa snoppen, visa snoppen, visa snoppen. Visa snoppen. Game mot. Game. Game. Och Robert och Pucka går och har en liten segersup här. Bromance. Bromance. Bromance, helt klart. Vins smakar gott, eller bäst. Det smakar bäst när man delar vinsten. Du ser full ut, du ser fan galet full ut. Wow, boost bra till 10. Den enda som är fräsch här, jag tror det är jag. Bea ser ganska fräsch ut och Andrew ser inte så full ut och Hantin är inte så full heller. Ja, jag tror det är vi fyra som ja, vi fyra håller oss ganska lugna. Robert och Pucka diskuterar att de har en gemensam kuk. Hur det där skulle gå till, jag vet inte hur. De har en gemensam kuk. Twist 180 grader. Det är confirmed. Det är confirmed. Det är confirmed. Ingenting förvånar mig längre efter 10 stycken boost brawls. Rock and roll baby. Kram. Hugs all around. Du, det är bara bromance när whiskyn är hälften drucken, fan. De delar på sin kuk. Oh, that's it, huh? Win the final. Kim. AKA Shooting Rockets. That's Iconic Axel. Mot KJ Eno. Jag vet inte så mycket om den här matchupen. Jag vet bara att Eno är en bitch. Båda de här slog ut mig. Nej, Inno kan inte göra sina vanliga setups för obviously för kedjorna. Han behöver bara göra sin jävla, vad är det, 5P typ. 5P in your face. Men vad fan, Rockat han. Alltså det ser jävligt free ut där just nu. Ja, där kommer overheaden, alltså. Det är svårt även för GG-spelare att blocka overheaden. Jo, det har han. Det lär han väl ha gjort. Jag skulle inte bli förvånad om han har... Han tar första ronden där i alla fall. Jag vet inte. Första ronden där. In och ta av sig jackan. Ja, gör det. Jag vet inte hur jag ska... Ah, fuck it. Projektiler. Oh shit. Gjorde en annan start där bara för Eno. Jag trodde det där var Eno only. Men jag är free så jag vet inte. Men vanligtvis brukar man göra 5P. Så det var nice. Oh, nice grab där. Shit, fan det är ganska tight ändå.
gå low för att blocka för gå undan projektilerna. Okej, eller ta i folks hår. Ja, jag märker det. Hår är jävligt skönt. Tack, baby. Tack. Mitt hår är skönast. Yes, I'm in there. Inom ta första matchen. Alltså, så var ni nu, kokar jag ihop. Ja, jag håller på. Så bra jag kan, fan. Nu är det combo, nu är det combo. Fan, exit bomba up in this bitch. Exit bomba. Den kombon är jävligt nice. Speciellt när jag lade finishen, när han snurrar. And whatever. Hey. Yo. Nej, pentroll är bättre. Åh, jävlar. Fan, mashar Axel Bomba. Okej, jag har ingen svar, det är nice. Fucking 1-1 just nu. We in there. Alright, let's go. Black classical box ring. Oh, jävlar. Interruptar. Fan, jag vill också ha ett svar till Inos jävla dash. Fan. Stick free. Nej, just det, jag har ju dansat. Inno stay free. Missa sin combo. Mash den där. Slida. Puckar ta min t-shirt igen. Och jag känner lukten av Asian food. Fy fan vad jag är hungrig. Missly passar det jävligt noga nu. Ja, hejdå. I'm out of here. Nu är det bullshit time. Det är... Hej! Sena till. Åh! Åh! Frågan till. Åh, han failar kombon. Och kast! JD kan inte kombos. Han vägrar. Ja, men han vägrar kombos. Det är lugnt. Åh, ej, ej! Kim kan masha. Oj! Killmong! Oh, overhead! It's fucking overhead! Är 2-0 redan? Okej. Puck kan kommentera i 2 sekunder. Det krävs en neger för att göra det här jobbet. 2-1 till Rockat. Min second favorite efter Pucka. Och var det där Grand Finals? Nej, det är Grand Finals nu. Robert och... Robert har rockat. Ja, jag är free. Men det är bara för att jag inte har bracketet synligt så jag kan se det. Bra jobbat, Kim! Nej, det var det inte. Men fan du... Jag fattar inte... Du kan skit i hans jävla... Där! Ja, men jag har power. Alltså, back. Ja, ja. Det är bästa. När vanliga karaktärer springer under den. Ja. Så det är klart. Nej, det är skit i skratt. Ja, det var fan bra. Men just in och mixa på fattar bara så där. Linus mår bra, ja. Han behöver vara lite matig, så mår han bra igen.
Bea, Bea! Vad tycker du? I'm in there. I'm in there. Ja, jag vet att Hypedog är med. Lite Dragon Force. Passande Tino. Tack bro. Bra, bra. Men alltså jag kan inte lyssna på det här B. Jag blir bara sugen på rockband. Det går inte. Jag tror jag har det i mitt förråd. Ja. Oh nice, 5D. Jag har inte ord. Fan. Ingen blockar low. Oh what the fuck, topless. Shit. Det är Drunken White Boys, fan. Kommer raida sönder oss här. Oh shit, saker och ting börjar hända. Men wow. Det ser inte så bra ut för Robert, men... Ey, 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 ey! Chill, chill! Alla bara fuck upp det. Fuck. All over the floor. Det här är inte okej. Okay. Någon måste läsa det här. Vem är man nog att läsa det? Jag ser... Ganguru kompis Pucka. Räddar den i nöden. Kommer att torka upp med fucking disktrasa. Like a boss. Suger vi upp det. Och sen kastar vi det i McDonald's-påsen. Yes, get in there. Kom igen, kom igen, kom igen. Ah, sorry fan, jag tappade. Efter den där kalla blicken så tappade jag allting. En taunt. Failed goldburst. Oh, en reset. Och vad var det? Var det där 2-0? Ino gör ett litet Dragon Force solo. Det är 1-0. Det är okej, Pucka. Va? Whatever. Det är lugnt. Du är bland vänner här. Boom, failad. Super. Jag vet inte. Oh, nice, femma. Tröja förresten. Pucka går på någon jävla raid att alla killar ska ta av sig tröjan. Jag vet inte varför. Varför ska alla killar ta av sig tröjan? Varför? Whatever. Ni är free.
Du brukar alltid vara topless, din jävel. Stay free, fan. Oh yeah, back to the match. Det står 1-1 måste det stå. Det måste stå 1-1. Eller så är de färdiga. Jag vet inte, folk har stört mig hela fucking tiden. Jag kommer bara kommentera tills det är slut. Och Inom verkar vinna. Inte än. En dot. Oh, jag förutsåg den. Och det gjorde KG också, fuck. Och det där är KG vann. Och de kramas ännu en gång. Och Inno tar också av sig. Fan, grymt. Alla tar av sig. Jag tror Boost Barrel 10. Alla tog av sig. Boost Barrel 10. Alla tog av sig. Och Max tar av sig. Och Fabian tar av sig. What the fuck, man? Stay free, fan. Robert rapporterar att det blir 2-0 till KG. Fucking ballar ut här. Jag tänker ta en liten break. Det har varit Shameless här på micken. Ha det bra, folk. Hej då, face. Bea. Hallå, hallå. Hörs det? Hallå. Hallå. Robert ska gå och testa micken. Mic check. Jag pratar, men jag hör inte mig själv. Och jag brukar kunna höra mig själv när jag pratar för mycket, men jag hör ingenting. Jag hör fan ingenting. I'm just gonna keep at it. Keep at it. Negerlåt. Det är Lowrider. Lowrider. Men jag kan inte tänka på den. Jag blir alltid hungrig på jävla drive-by. När de åker förbi den jävla... Nej, käften nu. Inte friterad kyckling. Sluta, fan. Va? Hej. Vill du prata lite i micken? Okej, jag kan göra det, fan. Jag har ändå inte gjort någonting, så. Rockat sa till mig att... När Axel gör en 5P och Inno dashar så åker Inno rätt in i hans 5P. Medan alla andra karaktärer, de åker under den. Och en fucking Rocket Bumbaloop. I can dig it. Det är sett på Lowrider. Åh, det här är ett typiskt exempel på grupptryck. Jag blev hotad till döden så jag har ingen val, men... Ja, vi får se om alla tar av sig tröjorna. Ser inte ut som det. Precis som Axel sa, tänkte jag säga. Precis som Kim sa. När Inno dashar så dashar hon in i en 5P. Like a fist.
Oh, nice tech där. Första jag sett ikväll, fan. Sebbe, är du naken under den där? Sebbe, är du naken under? Oh, wow. Har du varit naken hela kvällen? Men får ingen... Men blir du inte svettig om... Jag måste fan bli svettig där nere, jag... Är det fem... Nej, jag missar Axel Bomber-loopen. Gör han loopen. Oh, dålig fucking burst. Wow. Kim vinner. 2-0. 2-0, wow. Och en fucking perfect också!